Välkomna till debatt ikväll. Lever vi i ett kulturfientligt land? Många teaterchefer och kulturarbetare, de klagar högljutt och säger att vi lever på svältgränsen. Men varje år så betalar vi via skatten över 6 miljarder kronor till kulturen. Och alliansregeringen ökade på med 80 miljoner i år. Men ska då inte bra kultur kunna stå på egna ben? Vad tycker du, Axel? Ja, jag tycker väldigt mycket i den här frågan, men inte det som ska diskuteras nu. Det har varit en väldigt stark debatt under hela hösten, intensiv och speciellt på vår sajt Opinion. Och här ikväll som ämne två så möts just kultureliten de nyliberaler som inte skulle sörja om Operan eller Dramaten gick i konkurs. Men det är lite senare. Först ska vi ägna oss åt ett mord som ägde rum innan jag föddes, men som fortfarande är väldigt aktuellt. Just det. Det så kallade styckmordet av Katrin da Costa. Ett av de absolut mest uppmärksammade rättsfallen i Sveriges moderna historia. Allmänläkaren och obducenten, som de har kallats, de åtalades. Man befann dem icke skyldiga till mordet, men att man skulle ha styckat kroppen av Katrin da Costa. För första gången någonsin så träder den ena av de här två utpekade läkarna fram i kvällens debatt. Det är 59-årige Thomas Algén. Alldeles strax ska ni få se en intervju med honom. Först bara justitiekanslern Göran Lamberts. Jag har läst att du menar att det här fallet borde prövas på nytt. Varför? Jag tycker det borde prövas på nytt därför att när man granskar bevisningen samlat så ser man att bevisningen inte är särskilt stark. Och då är det inte bra att två personer fortsätter att vara dömda utan att man får den här möjligheten att gå igenom det en gång till. Jag tycker att i ett rättssamhälle så bör de få den möjligheten. Och det är din uppgift som justitiekansler att se till om rättssäkerheten i landet. Uppfattar du det så? Rättssäkerheten i landet, den har jag att se till så gott jag kan. Men det är inte min sak att ta upp en ny rättegång i det här fallet på något sätt. Mm. Har du gått igenom det här fallet? Så att du skriver vid något tillfälle att det är allvarliga tvivel i skuldfrågan. Du måste ha kommit fram till det på något sätt. Ja, jag har ju inte gått igenom det alls på det sätt som Per Lindeberg och Lars Borgnäs har gjort. Men jag har ändå ägnat ett antal timmar åt det och jag tycker att jag kan det någorlunda väl. Jag har läst de böcker som finns och så. Vi ska strax debattera det här. Först då till denna så kallade allmänläkaren som nu trädde fram för första gången. 59-årige Thomas Algén. Han har tidigare inte berättat sin syn på saken. Nu gör frilansjournalisten och debattören Anders Carlgren den här första intervjun med honom. Snart är det 25 år sedan Katrin da Costas döda och styckade kropp hittades. Det är 20 år sedan du dömdes i Stockholms tingsrätt, eller domen ska vi säga i Stockholms tingsrätt. Hur kommer det sig att du har valt att tiga under så lång tid? När jag drogs in i den här byken första gången, det var på barnpsykiatriska kliniken i Sankt Görans sjukhus, så blev jag uppmanad av den läkare som vi talade med att ligg lågt och håll tyst. Han sa kanske inte så, men det var väl innebörden av det hela. Och jag var då på den tiden så förbannad, jag ville skrika ut min vrede och liksom gå till motattack från början. Men det ansågs inte att man skulle göra det. Så därför har jag hållit tyst. Men nu har du valt att träda fram. Ja, nu börjar det här. Nu börjar jag gå för långt, tycker jag. I en rättsstat ska man inte behöva bevisa sin oskuld. Men jag måste ändå få fråga dig. Är du helt och totalt oskyldig? Ja, det är jag. 1984 hittas svarta sopsäckar med styckade likdelar i Solna. Kroppsdelarna tillhör 28-åriga prostituerade Katrin da Costa. Det här blir början till en av de mest omtalade rättegångarna i svensk modern historia, det så kallade styckmordet. 1987 anhålls två läkare. De åtalas några månader senare för mord och i media blir de kända som allmänläkaren och obducenten. Vad minns du av gripandet när du förhördes och sen anhölls?
Jag minns mycket väl att jag upplevde detta som något fruktansvärt. Jag tänkte att det inte är möjligt. Vad var det som hände? Jag hade blivit uppkallad till polisen för någonting som man kallade för ett avslutande förhör. Och efter ett kort tid så gick polisen ut för att tala med åklagaren. Och sen kom han tillbaka och sa att nu är du anhållen. Thomas dotter är 4 år när han grips. Hon blir ett av flera omtalade vittnen under rättegången. Bara 17 månader gammal ska hon ha sett likskändning och kannibalism som hon sedan berättat om för sin mamma. Det hela började ju med en incestanklagelse. Och sen dröjde det ju kanske upp mot 1,5 år innan polisen överhuvudtaget tog kontakt med mig. Och då framkom ju så småningom även de här hemska anklagelserna om att jag skulle ha varit med och styckat en människokropp. Vad tänkte du när de kom med den anklagelsen då? Detta är inte möjligt. Jag fick ju till en början inte ta del av de uppgifterna, utan det skedde ju först efter att åtal hade väckts. I jultiden, alltså 1987. Så att jag hade hemskt svårt att bemöta det eller kommentera det överhuvudtaget. Utan det var ju ett fait accompli, ett fullbordat faktum. När barnpsykiatern och barnpsykologen hade uttalat sig om den så kallade sanningshalten i dessa berättelser. Min uppfattning är ju den att det rör sig om ett 100-procentigt falsarium. Har du träffat din dotter efter det här? Nej. Jag har inte sett henne sedan mars 85. Skulle du vilja träffa henne? Ja, det är klart att jag skulle vilja det. Hur känns det att inte kunna träffa sin egen dotter på mer än 20 år? Ja, vad ska man svara på det? Jag vet inte. Tomt, kanske. De båda läkarna friades för mord, men rätten slog ändå fast i domen att de styckat kroppen. Det kunde de inte dömas för eftersom styckningsbrottet var preskriberat. Och eftersom de inte kunde dömas för det så kunde de heller inte överklaga. En friande dom alltså, som ändå fick dem att betraktas som skyldiga. Senare fråntogs de sina läkarlegitimationer och nu kräver Thomas 2 saker. Skadestånd, men framförallt legitimationen tillbaka. Ja, det var ju det ursprungligen syftade till. Det här med skadeståndsprocessen, det var ju bara en, vad ska vi kalla det för, reservlösning eller reservutgång. Eftersom vi förvägrades prövning i regeringsrätten bland annat. Om du får tillbaka legitimationen, skulle du då vilja praktisera som läkare på nytt? Knappast. Varför inte? Ja, det har gått 20 år sedan jag tillämpade mina kunskaper. Och de har ju blivit, om inte i viss mån bortglömda, så har de blivit kanske inaktuella. Om jag läser i FASS idag så kanske hälften av medicinerna där som jag känner till. Vad är det som gör att ansvariga juridiska myndigheter ska våga tro på det som du säger och har sagt här nu? En gång till. Vad är det framförallt som gör att ansvariga juridiska myndigheter ska våga tro på det du säger? Jag är oskyldig och det vet de om. Så jag menar, det är inte mycket att hålla på och fundera på, tycker man. Hade det varit bättre om det hade blivit en fällande dom i tingsrätten som sen då hade kunnat överklagas? Ja, på ett sätt och vis hade det väl varit så. Därför att nu har vi hamnat i en återvändsgränd. Ja, ni hörde och såg alltså för första gången 59-årige Thomas Algén, som alltså har befunnits vara skyldig till att ha styckat kroppen av Katrin da Costa.
Du kräver om skadestånd, alltså 40 miljoner kronor, och JK har, som ni hört, tycker att det är rätt med en omprövning av det här. Leif G.W. Persson, ja. Vad är det vi hör, vad är det vi ser, varför ska vi tro på denna mannen? Ja, han är oskyldig, det är så enkelt. Det är inte så att han ska behöva bevisa sin oskuld, men däremot kan man kräva i en rättsstat att rättsstaten ska kunna bevisa hans skuld. Och det har man inte lyckats med här. Det finns inte tillstymmelse till kritisk granskning av den bevisning som har varit. Den är inte bara, jag vill påstå att bevisningen, JK uttrycker sig väldigt vänligt. Jag vill påstå att bevisningen är obefintlig och i långa stycken till och med obefintlig eller ondsint, om man nu ska ta ett starkt ord. Och nu pratar du om båda läkarna? Ja, det gör jag. Det här målet är ju kopplat till de båda. Jag menar nog att även obducenten är helt oskyldig till detta. Jag tror att jag är ganska övertygad om att det är så illa så att ingen av dem någonsin har träffat Katrin da Costa. Det innebär att mördaren eller mördarna går fria? Ja, just det. Under 20, mördaren eller mördarna, om man nu blev mördad, för det är sånt här mål där vi inte ens kan säga detta. Alltså, det är ingen som med säkerhet vet att Katrin da Costa blev mördad. Jag tror att hon blev det, för det brukar de bli med den bakgrunden om de hittar styckade efteråt. Men det du säger är ju i så fall en våldsam kritik mot rättssamhället i Sverige. Det här fallet har väl gått igenom åtminstone 10-13 rättegångar? Ja, det är klart att det, men det handlar ju inte längre om obducenten och allmänläkaren, utan det handlar ju om alla de andra som har satt sin heder i pant på att de är skyldiga. Och som så här dags kanske börjar inse att det inte var riktigt så enkelt, utan att det i värsta fall kan vara precis tvärtom, som de hela tiden har sagt. Och det är därför också som det är så svårt att få någon ändring till stånd. Får jag fråga dig, Lars Borgnäs, du är journalist här på Sveriges Television, har gjort flera program om